till Dagens Nyheter. Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video med mig själv, Tore Helge Macaronisson. Och i vilket fall som helst så har nu Premier Leagues övergångsfönster stängt. Det är alltså pang bom, kan inte köpa mer spelare. Men som sagt, om ni följde gårdagens dag med övergångar, hände det ändå ganska mycket, i alla fall på min front. Som sagt, Arsenal-fan och allt sånt, varit fan av Arsenal i 10 år ungefär. Och som sagt, i de 10 åren så har Arsenal egentligen bara gjort ett bra fönster, och det är egentligen när de köpte Özil bland annat. Men denna gången, denna säsongen, denna sommaren har det varit en sinnessjuk period för min klubb. Det är som sagt en 45 miljoner pund budget hade vi, och vi har som sagt köpt spelare för 150 miljoner pund. Så att jag vill bara tacka Arsene Wenger, jag menar Unai Emery och Robbie från Arsenal Fan TV och Raul Sanelli för de fina orden och allting. Som sagt, jag är som sagt sitter i London just nu, kompis med allihopa. De sitter i bakgrunden och lyssnar av mig så jag inte läcker något som inte får ske. Men i vilket fall, idag tycker jag vi ska summera alla Premier League-transfer som har hänt egentligen från början av fönstret till idag. Som sagt, kan sälja spelare fortfarande fram tills 31 augusti. Jag tror det är Tyskland, Spanien och minns ju fan vad Frankrike kvar. Men som sagt, Italien stänger den 18 med, så de har typ en vecka kvar också. Men som sagt, Premier League stängt nu, kan inte sälja eller köpa någonting, men kan sälja. Så tycker vi går rakt in och summerar det här övergångsfönstret. Om vi ska börja i bokstaverad ordning så har vi som sagt min klubb Arsenal Football Club. Som sagt har köpt in, hur mycket ska börja med vilka de har köpt in lite snabbt. Gabriel Martinelli från Itaú nu tror man säger i Brasilien för 6 miljoner pund eller euro. Dani Ceballos, eller Ceballos, jag vet inte hur man säger hans namn, från Real. Lån 1 år, riskfritt, ganska bra ändå gjort av Arsenal. William Saliba, 0-1 från Frankrike, Saint-Étienne, mittback för 30 miljoner euro. Kommer dock lånas tillbaka direkt till Saint-Étienne. Ändå riktigt bra signing. Sen går vi vidare till Nicolas Pepe från Lille. 80 miljoner euro, vi ska gå in i tiden med snart. Och igår på deadline day gjorde Arsenal klart med Kieran Tierney för 25 miljoner euro. Och David Luiz från Chelsea för 8 miljoner euro. Åh, det var fan, ta mig inte dåligt. Också Arsenal gjort av med bland annat Aaron Ramsey till Juventus gratis. Peter Cech har gått i pension. Welbeck har gjort sig av med gratis också, gått till Watford nu. Lichstein har de släppt, jag tror inte någon har tagit in honom heller. Och Spina har de sålt till Napoli. Saliba som sagt lånats tillbaka till Saint-Étienne. Koscielny har de också sålt från till Bordeaux för 5 miljoner euro. Ganska bra affär. Carl Jenkinson till Nottingham Forest och då 3 miljoner euro. Och igår hände bomben också. Alex Iwobi till Everton för 40 miljoner euro. Jag vill återigen bara tacka alla Arsenal-huvuden som var involverade. Som sagt, jag gillar Iwobi, Arsenal-grabb och allting kommer från akademin. Men 40 miljoner euro. Och sen när vi ska lägga till det också, så ryktas det att Aubameyang och Lacazette kommer skriva på nya kontrakt. Så det är som sagt, det är många i Arsenal nu som vill ha tillbaka Wenger. För det är som sagt, det finns ju inget att klaga på längre. Alla blir ju nöjda av det här. Aubameyang och Lacazette som sagt, nu ryktas att de ska skriva på nya kontrakt också. Om de gör det är det helt sjukt. Jag har inte än gjort min Premier League-tippning, även om vi kommer hinna i den här videon. Men om ni vill se den så tror jag ni vet vilka som ligger på 20:e plats i alla fall. Det är ju inte Arsenal utan det är den andra sidan av norra London. Men det tar vi då i den videon. Gilla den här videon och kommentera om ni vill se det. Den ryktades det även, som ni nog vet igår, att Coutinho skulle tillbaka till Premier League på 1-årslån till Arsenal eller Liverpool eller någonting. Men Arsenal inte intresserade, gjorde business istället med Kieran Tierney från Celtic och med David Luiz från Chelsea istället. Så riktigt bra business, men som sagt har redan Pepe, Özil, Aubameyang, Ceballos på mittfältet. Liksom är riktigt bra har de redan, så de behövde en back. Eller två backar köpte de in till och med. Och vi får se helt enkelt hur det går med David Luiz. Som sagt, jag har hört från många Chelsea-fans att han är en känslomässig spelare som styr av känslor. Och att han, som sagt, om han inte är nöjd, då vet man att då blir det inte bra. Men som sagt,
Förhoppningsvis är han nöjd. 32 år gammal men är ganska rutinerad spelare. Egentligen färdig med karriären. Vunnit Champions League 7-1 och allt sånt. Det har jag inte sagt. Men i vilket fall. En jag är nöjd som Arsenal-fan med honom. Det är precis vad de behöver. Så han kommer vara kvar i 2 år minst. Saliba kommer komma tillbaka nästa säsong. Och då kommer han lära sig av David Luiz om hur man blir bortgjord i en semifinal i VM. Det blir, ja. Men i vilket fall, vi går vidare till Chelsea som sagt haft transferban. Men som sagt, de har sålt en del spelare och som sagt ändå köpt Kovacic från Real Madrid. De som sagt var på lån förra säsongen för 50 miljoner euro. Helt sjukt ändå att de har gjort det. Sen har de som sagt sålt Eden Hazard till Real Madrid för 100 miljoner. Gary Cahill gratis till Crystal Palace. Alvaro Morata till Atletico Madrid. Danny Drinkwater har lånat ut till Burnley. Samtidigt som David Luiz, som jag sa innan, har gått till Arsenal för 8 miljoner euro. Som sagt, det är många Chelsea-fans som är nöjda med att han lämnade. I och med att blir han missnöjd och han är en Chelsea-styrd spelare och människa och allt vad de säger, så blir det inte bra. Men som sagt, vi får se hur det går. Jag är nöjd med honom som har i Arsenal. Så att det blir. De har som sagt haft en transferban denna sommar med Chelsea. Och som sagt, de kan inte göra så mycket. Det är många som har hatat på mig med att jag inte nämner Chelsea. Men som sagt, Chelsea, ja, skitsamma. Vi ska gå vidare till Everton. Som sagt, och kommer ta med ett lag. Hade egentligen tänkt att bara gå in på topp. De är egentligen topp 6. Men vi kommer ha med ett sjunde lag. Som sagt, Wolves har inte gjort så bra signing. Eller så stora signingar, säkert bra signingar. Men jag valde att ta med Everton som sjunde lag istället. Och Everton, som sagt, Gigi Frolle blir glad nu. Everton, som sagt, köpt Jonas Lossl från Huddersfield gratis. Sen har de tagit in André Gomes, tror han var på lån från Barcelona innan. Så de har nu tagit in honom på permanent bil på 22. Det är så här det blir när man kan inte spela in längre. För 22 miljoner pund. Sen har de köpt Fabian Delph från Manchester City. Tror det var ungefär 10 miljoner pund. Sen har de köpt in Jean-Philippe Gmabin. Det blev. Sen har de köpt in, som ni vet, Moise Keane från Juventus. Riktigt bra transfer om ni frågar mig. 30 miljoner bara. Jag tror han är 19-20 någonting också. Riktigt bra deal det där. Sen har vi även Djibril Sidibé från Monaco på lån ett år. Och sist men inte minst, Alex Iwobi, 22-23 år från Arsenal. 40 miljoner euro. Helt sjukt bra deal för Arsenal om ni frågar mig. Sen har de även gjort sig av med Phil Jagielka till Sheffield United gratis. Ashley Williams har de släppt och sen gjort sig av med James McCarthy till Crystal Palace. Jag skulle ändå säga att det här är som sagt Everton. Inte haft sina bästa säsonger det senaste. Men det här fönstret, riktigt bra faktiskt. Keen från Juventus, framförallt utropstecken. Ungefär 30 miljoner tror jag det var. Och som sagt, Iwobi för 40 miljoner. Jag vill bara tacka ännu en gång till Everton. De som löste den dealen. Tack så mycket. Som sagt, Iwobi, bra spelare, kan säkert bli jättebra. Men som sagt, 40 miljoner. Tack så mycket. Men vi ska som sagt gå vidare till vad andra klubbar har köpt för 80 och 90 miljoner. Så ser ju det ganska billigt ut. Liverpool, som sagt, den andra klubben i just Liverpool. Som sagt, de har tagit in Sepp van den Berg från proffsklubbar. Han är som sagt en proffsklubbslegend. Så att det var bra signing av han. Äntligen fick han gå till en stor klubb. Sen har de även tagit in Harvey Elliott från Fulham. Och Adrian gratis, jag tror han var en free agent till och med. Sen har han ut sig av med Alberto Moreno till Villarreal. Daniel Sturridge har släppt gratis. Och Dan Ings till Southampton. Men som sagt, Liverpool har redan ett bra lag. Det är som sagt, de har gjort av med fler. Det är som sagt, jag glömde säga det i början kanske. Men alla lag jag räknar upp har gjort sig av med fler så här unga spelare som ingen vet vem de är. Så jag tänkte skitsamma, jag behöver inte ens läsa upp det. För då blir videon 2 timmar lång. Liverpool vann Champions League, 2 i ligan. Många tippar att de kommer vinna Premier League den här säsongen. Som sagt, min tippning kommer i helgen. Eller efter helgen. Så vi, om ni vill se det, gillar, tryck på gilla knappen. Men som sagt, Liverpool har redan bra lag. Moreno inte används knappt. Danny Sturridge knappt. Han i och för sig var en hyfsad förra säsongen och sagt. Skadad mycket, börjar bli äldre nu. Så de har gjort sig av med honom. Har redan bra spelare. Köpt Van den Berg också, tror han var forward. Så att de har redan ett bra lag och det kommer gå bra den här säsongen. Så jag tror inte vi behöver gå in på det så mycket. Manchester City, som ni vet, lik samma sak med dem. Ett bra lag. Vann Premier League 2 år i rad. Vann Community Shield nu på straffar. Men de har ändå tagit in Angelino från PSV Eindhoven. Tror de har köpt tillbaka honom. Tror att de sålde honom till PSV Eindhoven. Om jag inte minns fel, tror jag så det i en tidigare episod av det här. Rodri har de som sagt att infört från Atletico Madrid. Riktigt bra signing faktiskt. Och igår blev det klart med Joao Cancelo från Juventus. Som sagt, 65 miljoner. Men de sålde Danilo för ungefär 30. Så de fick ungefär Joao Cancelo för 30 miljoner plus Danilo. Så en ganska bra deal ändå tycker jag. Så de har även lånat in Scott Carson. Ja. Men de har även gjort sig av med Vincent Kompany till Anderlecht gratis. Fabian Delph till Everton. Danilo som jag sa till Juventus.
Och Sané fanns en chans, som ni vet, att han kan skulle lämna. Men som sagt, drog korsbandet i, vad heter det, Community Shield. Riktigt tråkigt faktiskt att höra faktiskt. Ung spelare, 96a, spelat riktigt bra, avgjorde nästan ligan förra året när han avgjorde mot Liverpool. Nu dratt korsbandet, riktigt tråkigt att se faktiskt. Kommer inte gå till Bayern nu, kommer knappt spela på hela säsongen. Riktigt tråkigt, kan ta upp till ett år, kan ta längre. Som sagt, många fall när man drar korsbandet ACL, som de säger på engelska. I många fall, som ni ser på Chamberlain till exempel, det är återkommande skador för att det inte blir lika starkt. Så riktigt tråkigt att se att det redan händer för Sané. Men som sagt, City, även att Sané är skadad, har redan Mahrez, Sterling och så vidare. De har redan ett bra lag. Så att det kommer inte gå någon nöd på City. Men som sagt, tråkigt för Sané att han blev skadad nu. Och sen så ska vi som sagt gå vidare till, jag vill bara ge ännu en applåd. Jag är som sagt nöjd med hur det gick för Manchester United. Som sagt, ja, vi ska... Manchester United, som sagt, de har köpt in tre spelare, gjort sig av med tre spelare, egentligen stora spelare. De har som sagt köpt in Daniel James från Swansea City, ung spelare, för 20 miljoner euro. Riktigt, ganska hyfsad deal ändå, för 20 miljoner euro. De har köpt in Aaron Wan-Bissaka från Crystal Palace för 50 miljoner euro, eller pund tror jag det är till och med. Ganska mycket ändå för en högerback så där, som är ganska ung och sådär. Som sagt, Arsenal köpte in Tierney. Som sagt, inte spelat i Premier League, också lite skillnad ändå. Men för 25 miljoner ungefär. Så att, dubbla för man besöker där. Det är korrekt ändå. Jo, sen, sist men inte minst, har vi som sagt Harry Maguire från Leicester City. 90 miljoner euro! Det är nästan som att, alltså Leicester hade nästan kunnat åka till Man United, Leicester City hade kunnat skicka sina bästa två bankrånare och gå in på banken där i United och sen hit med pengarna och sen tatt 90 miljoner, det är ungefär samma nivå. Det är ungefär, Harry Maguire går alltså ungefär för 100 miljoner euro. Vi alltså lever i den tiden där det är möjligt, men det... Som sagt, ganska bra spelare då, ska vi ge till vilka de har gjort sig av med. Ander Herrera gratis till PSG. Många United-fans tycker det är synd att han har gått dit. Antonio Valencia har de släppt. Och igår blev det även klart att Romelu Lukaku gick till Inter för 80 miljoner euro. Som sagt, så de har egentligen, kan man säga, bytt Lukaku med Maguire för ungefär i samma pris. Så att, det jag vill bara höra, United-fans, jag ska ju vara helt uppriktig med er och säga att ert fönster där har varit jättebra faktiskt. Jag vill ge en applåd till Manchester United och deras fönster. Som sagt, det här är jättebra fönster för Arsenal. Så jag vill bara säga att nu har de som sagt, de sålde i sig Lukaku. En ganska bra form faktiskt, det har inte varit så bra United dock mot topplagen. Men som sagt, de gav ett nytt kontrakt till Rashford på 300 000 euro pund, tror jag det var någonting i veckan. I vilket fall som helst har de nu egentligen bara en forward. De har ju i sig kvar Anthony Martial. Men jag vet inte hur de tänker riktigt. Vi får se dem. Egentligen borde egentligen, om ni frågar mig, United köpt den till forward. Men jag bara tacka åter en gång för det här bra fönstret ni gjorde. Det är jättebra för Arsenal där. Så tack så mycket åter en gång till Manchester United och alla involverade där. Sen så ska vi gå vidare mot Tottenham faktiskt. Och de har faktiskt gjort ett ganska bra fönster om man ska vara helt ärlig. Igår fick de in Lo Celso, Giovanni Lo Celso, på lån från Real Betis. Dock inte läst om det var någon köpoption på det. Men de har som sagt lånat in honom. Ryan Sessegnon från Fulham. Ung spelare, riktigt bra faktiskt. För 25 miljoner köpte de även in igår. Tillsammans, som ni vet, de har köpt in Jack Clark från Leeds. Och Kean Otete från Notts County har de även köpt in tydligen. Så som sagt, jag tycker Tottenham faktiskt har gjort ganska bra värvningar det här året. De har som sagt dock sålt Kieran Trippier till Atletico Madrid. Michael Vorm har de släppt. Vincent Janssen har de sålt till Monterrey. Och jag skulle ändå säga att det här är ett ganska bra fönster av Tottenham, som sagt. De har bara sålt egentligen Trippier. De har kvar i princip alla som var med i Champions League-finalen förra året. De gjorde riktigt bra förra året Tottenham. Och de har ändå fått in Lo Celso, Ryan Sessegnon. Och som sagt, Dembélé, även om jag sa honom till och med. Fan, men i vilket fall, riktigt bra fönster av Tottenham. Jag vill faktiskt ge en applåd till att ni gjorde det näst bästa fönstret i Premier League denna säsongen. Grattis Tottenham! Att ni som sagt kunde få in några spelare denna säsongen. Jag skulle ändå säga att det egentligen inte är något märkvärdigt denna säsongen. Utan att Arsenal har som sagt, jag är som sagt helt unbiased. Jag är som sagt helt neutral i allt jag säger på den här kanalen. Det vet alla som kollar. Och jag säger ändå att Arsenal
gjorde det bästa fönstret egentligen. Jag tycker faktiskt de gjorde det på, med tanke på, om vi ska se med tanke till budgeten. Som sagt, hade en 45 miljoner pund budget och köpte spelare för 150 miljoner. Det är som sagt inte många som kan det, liksom om man har en 50-lapp och går till ICA och köper saker för 150 kronor. Det är ganska bra gjort ändå. Sen i och för sig sålde de i Vobi till exempel 40 miljoner. Tycker jag ändå det var en bra deal. Fick ändå pengar från Koselny som ville lämna. Så tycker Arsenal faktiskt gjorde en riktigt bra transfer. Övergångsperiod, om jag får vara helt ärlig här. Sen hade vi som sagt även United gjorde en mycket bra. Everton, som jag sa, var det fönstret av utanför topp 6 som jag tyckte var riktigt bra. Som sagt, en del bra signings från utanför topp 6. Han borde till exempel köpt Coutrone och så vidare. Men som sagt, Everton var de jag tyckte stickte ut. Framförallt för att de hjälpte Arsenal att köpa Iwobi för 40 miljoner. Det var riktigt snällt av er. Det var nästan som att, ja, varsågod, här får ni pengar, ja. Men sen har vi även det näst bästa fönstret enligt mig är ju Manchester United. Det var riktigt bra fönster för det Arsenal. De nästan lyckades försämra laget. Som sagt, ett riktigt bra fönster av Manchester United. Köpte in Maguire för 90 miljoner, Wan-Bissaka för 50 miljoner och Daniel James för 20 miljoner. Som sagt, ungefär 160 miljoner euro spenderade de på Wan-Bissaka, Maguire och Daniel James. Ganska bra gjort om ni frågar mig. Det är nästan svårt att göra av med de pengarna. Det är som att det är liksom att, ja. Det är nästan som man börjar undra om det är något charity work de håller på med. För det är bara engelska spelare de har köpt in med. Om de vill liksom hjälpa Swansea, Crystal Palace och Leicester med lite ekonomiskt stöd. För där har det ju inte varit olikt United. De är ju en fin klubb, fina killar och sådär. Så det är väl så det är helt enkelt. Men i vilket fall, det var allt för den här videon. Som sagt, tog bara upp Premier League idag för det är stängt nu. Och jag har summerat allting. Kommer som sagt kunna ta upp mer nyheter om det händer något med Neymar eller Coutinho eller någonstans annat där det fortfarande är öppet, så kan jag fortfarande köra Transfer News med Oskar Svenningsson om ni vill det. Men i vilket fall, tog bara Premier League den här videon och hoppas ni är nöjda med det. Så kommentera vilken ni tyckte gjorde för, eller bästa övergångsfönstret i Premier League den här säsongen, inför den här säsongen. Vi får som sagt se efter säsongen vem som egentligen gjorde bäst grejer och sådär. Så börjar Premier League ikväll faktiskt, Liverpool Norwich. Så kommentera vilken ni tror vinner. Jag tror Norwich vinner med 5-0. Arsenal spelar på söndag. Så tycker jag vi ses i nästa video, så har jag bara en sak att säga efter det. Hej då!